Andreas Zetterlund, programchef, Läkarmissionen. Hur tycker du att Läkarmissionen ska jobba för inkluderande samhällen i utvecklingsländer? Ja, för oss på Läkarmissionen så går det här mycket till vår värdegrund och vår vision. Där vi har vår vision som är värdigt liv, hållbar värld. Det är många olika nivåer i det här att skapa ett hållbart samhälle och ett inkluderande samhälle. Och för oss är det väldigt mycket att lyssna på dem vi hjälper, att de ska få sin talan hörd i de sammanhang, att de ska vara med och också utveckla sin situation. Så i våra projekt och i hela designen och de insatser vi gör så är man med från början och ser hur kan det påverka min tillvaro, mitt samhälle där jag befinner mig. Just det. Vilka utmaningar möter ni? Många utmaningar är ju kring information, tillgång till information som är väldigt begränsad. Och det är både från högsta nivå i länderna, myndighetsnivå och hela vägen ner ute i fält där man befinner sig. Digitalisering är en möjlig väg att få tillgång till information och veta vad som händer på de här olika nivåerna. Och för oss är det här väldigt viktigt att driva den frågan i de här nivåerna och i de sammanhang som vi befinner oss. Det är en möjlig väg att känna sig inkluderad, veta vad som händer och liksom växa i det sammanhang man befinner sig. Ja, just det. Har du några exempel som du vill ta upp som Läkarmissionen jobbar med? Ett exempel är inom utbildning, digitalisering av curriculum, läroplaner, där vi ser att det går att jobba digitalt. I Somalia så har man tillgång till de här digitala apparna, men det är kopplat till läromedel. Och det är ett konkret exempel hur man då kan på distans lära sig läsa och skriva. Man ser filmklipp, man förstår de här bitarna. Det som är utmaningen är också legala frågor, att hur kan man ha en examen digitalt och de här bitarna. Så då jobbar vi också med legala frågor, att man kan göra sin examen digitalt. Och i pandemitider så har det varit väldigt relevant och land efter land börjar liksom acceptera det. Men det är en av utmaningarna i det hela. Tusen tack!